säg inte att bränslepumpen har pajat igen. Ja, och 2018 fick vi ställa in för att det var brandrisk här då, så att det lyckas vi väl inte åstadkomma idag, tror ni det? Nej. Det är ju glädjande. Vi har de 50 anmälda, en har lämnat återbud, så vi är 49 ekipage idag. Det tycker jag är helt otroligt roligt. Det blir spännande. Det är blött. Ja, jag tränar för lilla grodan. Det är riktigt surt här. Vägen upp igår så alltså det regnade i 6 timmar. Ja. Var är vi någonstans? Ja, det kan man undra. Vi är på någon höjd där i alla fall. Uppåt landet. Åshagshöjden. I Torsby, vet du. Torsby. Och nu är det så här att vi ska ju åka backtävling med sidovagnsräsen. Och det är en grej som jag kom på i Rättvik. För jag träffade en kille där som gav mig en fin lapp. Och så messade jag dig och så skrattade vi åt det där att nej, aldrig i livet. Men sen, varför inte? Alltså vi har ju inte fått köra på riktigt ju. Nej, ingen kommer ihåg en fegis. Nej, det är mycket sidovagnsmaskiner där. Det är det. Och rejäla doningar. Ja. Det är inga små motorer i dem, utan där snackar vi. Så vi kommer vara den här pensionärsdivisionen, kan man väl kalla det, eller fegisdivisionen. Inget problem att vara den divisionen kan jag säga. Nej, men sen är det ju så här, jag vet inte hur mycket filmat det blir idag. Vi ska försöka filma så mycket vi kan. Men det verkar som depån är längst upp och vi kommer att stå längst ner. Och vi får se vad dagen blir. Ja. Vi får ta den som den kommer. God morgon! God morgon! Taggad! Ja, det här blir väldigt roligt. Du är ju också lika förberedd som jag med kläder, säger jag. Ja, jag förberedde mig faktiskt. Jag tänkte så här, vi kör arbetsbyxor för de är ju slithåliga. Så jag slängde med ett par och så här. Och så i morse när jag skulle ta på mig och såg att det var tjejens byxor. Så det var inte så bra. Men jag fick låna mjukis här av Emil så att det var... Ja, du är lite förberedd. Ja, det funkar. Vi har ju träffats tidigare på Götaström och du hade din Amazon där. Ja, precis. Och du vann det priset, Motornörd Award. Just det. Jag har ju lurat med dig. Ja, jag har ju aldrig gjort något sånt här innan i mitt liv alls. Jag har ju aldrig kört cross eller ingenting. Jag har ju kört lite go-kart, har jag gjort, och lite bil på bana. Men det är liksom torrt asfalt och du vet man exakt vad som händer. Här är ju jag är helt novis på detta. Det här är min fina skapelse i alla fall som jag ska köra med. Det här det är en slangbälla. Det finns ju en Polaris som heter Slingshot och det är ju slangbälla på engelska. Så att, det fick det bli slangbälla. Om man kollar på den så förstår man ju varför jag har valt det namnet. Det är en 180 kubiks Gilera-motor, tvåtakt som är lite trimmad. Så att jag tror den har runt 28-29 häst någonting där någonstans. Så att den går ju rätt bra på asfalt och sådär. Så det här är ganska uppför så vi får se hur den beter sig. Det var så nära crossdäck jag hittade. Det är inte lätt att hitta skoterdäck som är med crossmönster. Det är bättre än de andra, var ju nästan slicks de som var på så att det måste ju få greppa lite grann. Och den är ganska understyrd med för jag provar lite hemma på gruset. Ja, jag måste köra banan någon gång så känna att man är lite bekväm så man ska våga gasa lite grann. Ja, det var han gubben ja. Den får du jävlar. Det blir lätt att filma här. Ja, alla ska bara... Är det något missljud eller? Är det missljud? Ja, det var inget missljud. Nej, det var det inte. Alla ska vara värst liksom. Ja, nu är det tyst. Hörru, vilken härlig maskin. Det här då? Ja. Ja, det är gött ljud i ja. Ja, motorn är en Harley Davidson, en VLC, en kanadensare. Som är lite ombyggd då. Det är förlängt slag och relivade cylindrar och Chevrolet-ventiler och lite vassare kameror och sånt där. Och sen är han ju 4,5 ton skivor då, så han är på 900 kubik. Annars är de på 750 från början. Eller 45 tum då, som amerikanerna säger. Triumph-växellåda, ramen är hembyggd. Det mesta är hembyggt faktiskt. Det har ju fungerat nu i, det blir väl 5:e året nu då, eller 4:e, 5:e. Det får vi se. Han går faktiskt rätt bra cykel. Det är väl chauffören som kanske skulle ha varit lite, som inte är så duktig som man borde vara om man säger så. Men det får gå det också. Det är roligt är det i alla fall. Så att, och arrangören här, vet du, det är ju ett fantastiskt jobb de gör. Och även alla medtävlare, det är ju jättetrevligt folk att ha att göra med. Och det är alldeles toppen. God morgon Josef. Ja, hej på dig då. Du hade den största hojen här.
Ja, kubikmässigt kanske det är störst. Jag vet inte. Ja, det är temabygge som jag gjorde här 2008 då. Det är ju en trike då med en skiva smålblock. Var fick du den här idén ifrån då? Ja, jag byggde en trike något år tidigare då med folkvagnmotor. Men jag tyckte inte det var något vidare ös i den, utan det kom en kille och ville köpa den och tyckte den var så fin så han köpte den. Ja, det är en egen byggd ram då som jag gjorde hemma i garaget då. Ja, det är egenhändigt byggd webbgaffel här som jag gjort här, och så sätter jag dubbla skivor här på den där. Det är en bakhjul, en Fatboy, Harley Davidson. Och så här uppe sitter stötdämparna då. Och sen är det Cadillac 59 baklysen och sånt där då. Och sen har jag dragkrok på den här, så jag drar ju en släpkärra då. Vad har du för bakaxel? Ja, det är Jaguar XY6 det, med skivbromsar in vid kardan då, så att det är servobromsar på den här, så det stoppar rätt bra. Hur fort kör man upp för backen här? Ja, det värsta kör väl 120-130 kilometer. Nu är vi nere på 29 sekunder som bäst, tror jag. Oj, jag hoppas inte Sven kör så fort för det. Nej, det gäller ju att köra 2 hit med samma hastighet. Så du kan ju vinna om du åker väldigt sakta också, vet du. God morgon. God morgon! Hur är läget? Välkomna till Åshagshöjden. Du är en filur som inte har varit med i Motornörd ännu. Men du och jag har ju träffats innan. För jag har ju lånat lite sidovagnstidningar som jag och Sven har tittat på. Och du har ju hållit på med sidovagnskörning länge du. 14 dagar. Nej du. Jag började tävla 85. Så att lite kan jag. Och lite minns jag. Inte allt. Den Kawasaki motor och en vassbram från 83. Som vi byggde ihop cirka 90. Som man ser ut nu. Cirka. Det är lite olika. Vi åkte cross först med den. Med Norton i. Det är bara 1000 kubik. 120 hästar kanske. Och den har vi åkt massor med. Nu är det inte riktigt kry i motorn. Så att idag har jag kanske lite problem att åka fortast. Det är så mycket stora hojar med. Men vi ska göra ett prov. Och då fortast? Man ska väl åka på samma tid? Det går väl inte på tid fortast ska man åka. Det är backtävling. Fortast 2 gånger. Det här är ju vänstersväng nu. Då ser det ut ungefär så här. Och så när det är rakt fram, då är det lite sportig ställning. Nedhukad och jagar tiondelar. Då svänger vi höger. Då blir det mera sport. Då lägger man upp lite så här på sladd. Och åker gärna på 2 hjul om det går. Men det är inte alltid det går. Jag skulle ju aldrig vara burkslav med dig kan jag säga. Det är en ny kille. Han tvekar aldrig. Sen 32 år sedan är det sista jag åker burkstav. Men det sitter kvar än. Ja, jag ska åka första gången idag. Jag har gått på toaletten flera gånger redan kan jag säga. Du är välkommen i gänget. Ja, tack. Du har ju riktig mundering på dig ju. Cross ja. Ja, det stämmer. Och jag har inga skydd alls nästan. Vet du. Nej, men man kan ju ha skinnställ. Ibland på backen så är man tvungen att ha skinnställ ju. Men i cross duger det här. Ska du köra eller? Nej, jag åker med. Vi provade en gång för länge sedan. Den som kör fortast ett varv runt crossbanan i Alingsås, han får köra, och den som kör långsamt får åka med, och han vann ju naturligtvis. Sen tidigt slutet på 70-talet så blev det att jag fick åka med. Sen har jag hållit på sen dess. Är det roligt då? Nej, det är för jävla tråkigt. Det är skitkul är det. Och vara burkstad, jag skulle aldrig vilja köra. Aldrig någonsin. Det är jätteroligt att åka som burkstad. Så sån här ser du ju flera stycken. Alltså svingen, framgaffeln, att den ser ju väldigt ölsgaffel som det heter. Och så svingen, det här känner du igen, och tanken och styret och däck. Så här ser den, fast vi har satt dit lite annorlunda framdäck i alla fall, som kanske gynnar grus. Men motorn är ju ohyggligt för tung i den, men den har massa hästkrafter av den. För vi hade en 2-cylindig Yamaha förut, och den var trött. Och så startade den inte, och den krånglade, gick sönder och kostade pengar. Och så lånade vi en hel hoj, stod i en laggård. Och så köpte den för 2500 spänn, så satte vi dit motorn, och den kör vi med fortfarande. Den har stått i 9 år, och när vi startade den så hällde vi ut bensin och hällde på ny, så tryckte vi på on-knappen så startade den. Det gör inte andra motorer, utan det ska behöva vara japanskt. Det är skitbra. Den här cykeln kan vi köpa för ingenting, i sån här cykel. Nu kan ju Stefan, det som jag åker med, sätta dit motorer. Han är bra på sådana grejer. Så sätter han dit motorn, sen kör vi bara. Trycker på on-knappen och tankar. On-knappen och tankar. Det är ju jätteenkelt. Börjar dra ihop sig nu? Nu börjar det dra ihop sig. På med mundering och jackor och hjälmar och
Men det blir spännande det här. Ja, men vilka roliga maskiner det är här. Ja, du. Ja, människorna. Här behöver man inte känna sig udda. Här är inte ett härligt gäng. Men nu ska vi åka en provrunda först. Och sen är det tävling, vad var det, 13.30 eller 13 eller något sånt där. Nej, men det är så roligt. Det är för jävla roligt. Ja. Det är ju några gamla slutar med en 500 instånkar och en 350 och lite så. Det här går ju inte så jättefort. Men bland sidovagnen så tror jag vi kanske kan hamna sist. Ja, för det var helvete vilka kompetenta. Ja, de har ju nog det tredubbla i hästkraften mot vad vi har. Det är som jag har sagt i många år, det här är det roligaste man kan göra med kläderna på. Det här är det roligaste man kan göra med kläderna. Hej då! Ja, fy fan. Det var varmt. Ja, det var spännande. Men jävlar vad kul det var. Ja, det var skoj. Det var full gas på ettan och tvåan. Men trean, nej. Då gick det lite för... Det var lite för brant för att lägga i trean. Så när vi kör den vanliga heaten, då är det ettan och tvåan som gäller. Vi kan ge rätt mycket på varvtalet. Så att nej, det är bara att ligga på. Det får ta den tid det tar. För det, alltså, ju mer du ska hålla på och växla fram och tillbaka, ju mer losar du i tid och kan svårt att balansera så du får tiderna samma om man säger. Mm. För det är ju det hänger på. Vi ska försöka få samma tid första och andra åket. Och då är det ju liksom i med ettan, i med tvåan och sen är det bara full spatte. Men vad ska du göra då nu då? Jag ska gå igenom lite och kolla upp så att inte det är något som har gått sönder. Ta det en allt grus som ligger och stavar och byta tändstift. Ja, nu medan du gör det så då går jag runt och pratar med andra härliga filurer här. Ja, det gör vi. Sen måste vi äta lite med. Jajamän. Hörde det var någon som hade en sidovagnsracer där med en Hayabusa-motor på? Alltså dra åt skogen alltså. Fy fan. Bara starta upp han var ju så man fick rysningar. Ja, men alltså sitta på den. Ja, alltså, Ska se om jag hittar han här. Vet du. Prata med han lite grann. Vi har en backhoj, sidovagn, en Hayabusa. Jag såg att du startade där nere och jag kan säga att jag vill inte åka med. De brukar inte stå i kö och vilja göra det, men man får övertala några till slut. Man tycker det är larvigt, vi åker 3 gånger 40 sekunder. Sen på kvällen så är man totalt sketslut. Och det är mentalt, psykiskt trött blir man. Men för det är ett adrenalinpåslag som är utöver det vanliga. Jag hade pulsmätare på Ante som åkte med innan. Jag tror han hade 183 i puls innan vi startade nere i Röfors. Så gick pulsen ner när vi började åka. Jag har åkt sidovagn sedan 2006. Sen har jag byggt 5 hojar. Och den här har jag faktiskt inte byggt utan bara behövt modifiera efter ett par krascher. Så jag har byggt ny gaffel och ny baksving och lite grejer till den. Det finns ingenting MC, det är motorn som är MC-ram. Sen bygger man allting vartefter, egentligen eget huvud. Utgångspunkten är den här Hayabusa-motorn och göra det så körbart som möjligt sen då. Vi får inte ha turbo, vi får inte ha överladdat med gas då. Men sen här är det lite högkompskolvar och så. Så det ligger en 178 hästar på bakhjulet tror jag det är. Nej, jag har hållit på med vanlig idrott, fotboll, innebandy i jättemånga år. Sen började jag köra enduro och jag är uppväxt i Arboga. Och där har vi ju Röforsloppet. Så då sprang man ju och drömde om det där och vände stolar hemma i köket och lekte burkslav då. Men sen när jag hade kört enduro
ett tag så la jag ut texten till mina kompisar att det finns något manligare än att åka enduro. Och vad gör det här? Hur gick det för dig? Ja, kopplingen rasade då, så att... För jag var nere där, skulle göra träningsåk där nere och så när jag vände där så drog jag på där uppe över en liten backe där och då small det bara till och så kom lamellerna i kapp mig och för baken. Så lamellerna gick faktiskt fortare än vad cykel gjorde just då. Så att det var ju grejer full i vägen där. Det är i stort sett rubbet då som kom rullande emot mig här. Eller förbi mig då. Så. Men det mesta är ju helt så att det går ju. Lagerrullarna de är ju borta och det är ju kvartumruller med kvartum 6. Så de är ju väck så jag får ut ihop, det är slutkört. Men det verkar som transkedjan har ju klarat sig där då så att sen får vi se hur det ser ut inne i, för det är ett lagerhus inne där så att det beror på hur det ser ut inne där då, men jag tror det har klarat sig faktiskt. Jag tycker det är jävligt roligt. Det är väl det 4:e eller 5:e år jag kör här nu. Och det tänker vi fortsätta med så länge vi orkar stå upp, jag tänkte säga. Så på den vägen är det. Det blir väl, jag har sagt att jag kanske byter ut den motorn här nu till nästa säsong om jag hinner och få klart. För den här har ju kört med några säsonger nu och det är lite roligt med nytt. Så jag håller på med en rutsmotor som jag tänkte jag skulle få i, en 500. Vi får väl se hur det artar sig. Halloj! Tjänare! Hur är läget? Ja, nu är vi här igen. Ja. Det är ju 3 år sedan jag var här i Åshagshöjden och körde backracing. Så det ska bli jätteroligt det här. Ja, vi har ju träffat dig tidigare på Elmia. Ju. Ja, då var den här motorcykeln med. Den har gått flera olika tävlingar i sommar och nu förra helgen så var jag i Danmark och körde strandrace på Römö. Och kom faktiskt 3:a så det var jättekul. Kul! Det är en Husqvarna modell 112 1935 som är i racingversion då. Den var väl hyfsad att titta på men skrot i motor och allt. Så den har vi pillat mycket i motorn på så han går rätt bra faktiskt nu. Hur många kubik är den här? 500. Så det är ju en av de äldsta hojarna här idag då. Det måste vara roligt att köpa något sånt här. Ja, det är kul det här. Men det är inte så roligt när det går sönder för det är lite tungarbetat med reservdelar och det finns ju inga så då är det jobbigt. Då får man tillverka grejer och så. Men gillar man sån här gammal skit så är det som gäller. Det finns nog kanske 30 såna här i världen. Bara att du vågar köra med en sån då, om det är bara 30 kvar i världen. Ja, men vad fan, alla kan ju inte stå på museer. Någon måste ju köra med grejerna med. Och jag gillar ju inte när det är damm på så det ska dammas av. Så är det. Och nu ser jag en härlig kollega här som är hungrig tror jag va? Nu har matbiljetter. Och nu får ni rappa på för det är snart start. Kommer några resultat? Ja. Regn med. Ja. Jo, vi ska se vad vi kom på för placeringar. Vi startar som nummer 10. Nummer 10? Ja, så vi är ju på plats 40. Är det då? Ja, kanske 38 för det var ju några som försvann. Ja.
Men vi är inte sist. Nej, det är vi inte. Nej. Det får jag vara glad för. Men nu har vi kört första rundan, hur känns det då? Ja, men det känns bra. Nu är det bara på hoppa på han igen och nu jävlar. Vi får inte köra fortare denna gången utan vi ska köra så nära som möjligt. Vi gör likadant som vi gjorde sist. Det här blir bra. Hur går det för dig då? Jo då, det går mycket bra. Eller ja, bra, inte mycket bra, bra går det. Emil körde ju först då, så filmade jag han, så hörde jag när han körde förbi att den läckte lite så här. Då hade skruvarna lossat till kröken liksom, fästet där. Det var lite panik för när han kom tillbaka skulle jag åka ner för att vänta ner. Ja, så vi fick ta lite skruvar från fästet till avgassystemet och joxa ihop. Men det gick bra. Jag fick vara med ändå, de var snälla och eskortera ner mig. Det är ingen raket, men det är kul för man kan hålla fullt hela vägen. I princip då, förutom om man tabbar sig som jag gjorde där nere. Men jag tycker det går att ha lite ställ för då vet man i alla fall man kommer in i kurvan. För annars är den så jävla understyrd. Och då har inte jag någon självsäkerhet, så då släpper jag hellre av. Så det är bättre att ha lite ställ och så vet man att då kommer i alla fall in där man ska och så. Emil kör ju första startledet nu då. Vi är bland de långsammaste och jag är också långsam. Jag får starta med de snabba för att jag ska kunna vara med. Så det blir lite kul för de som kollar. När han säger sen, ja nu är det de snabba som kommer, så kommer jag med den jävla. Det kommer så roligt ut. Nej, det får la bli så, det gör inget. Hur går det för dig? Bra! Jävligt bra. Klipper vi nu regn också blir det ännu bättre. Är det rök mycket där nere? Det tror jag inte. Vi håller på att grilla lite korv. Jo, han är glesig så han drar lite olja. Så det är ju oljerök. Det är ju så. Han är sleten. Men han bluddrar inte så mycket så jag tror inte vi tappar så mycket på det. Utan det är att vi inte har riktigt klockrent samspel. Och att det är bara 1000 kubik. Det är bara 110 hästar kanske. Vi skulle behöva haft 150 här. För det är 100 meter skillnad. Så det stiger rätt bra. Och bra fäste. Det är ju tack vare regnet tror jag. Nej, det går bra men det går att åka fortare. Det kände jag. Vi har lite samarbetsproblem. Vi är nya tillsammans. Så jag vill åka mera, vad ska vi kalla det för? Med mera vikt framåt. Jag har svårt att få ner framhjul i backen. Och han vill åka mera bakhjul. Så vi ska mötas på mitten nu. Så vi ska få till en 33-tid. Men det går väl ut på att man ska köra på samma tid? Fortast. Fortast. Och full fart spar i tid har jag fått för mig. Så att jag vill prova om det går att åka fortare. Nu kan jag ju säga att jag varit burkslav på riktigt. Ja, precis. Fått känna på det. Och överlevt än så länge. Ja. Vi ska inte ta i trä. Men... Vi kan säga att vi är 10 eller 10 från slutet. 10 från slutet. Ja, du behöver inte säga det. Vi är 10 är vi just nu. Ja, nu är vi 10. Vi startar nummer 10. Ja, så får vi se hur det går då. Vi ska ta det här i mål. Kanske vi vinner, vet du. Vi kanske kör på samma tid. Ja. Det är det går ut på. Ja, man vet ju aldrig. Fan vad roligt det var. Det gick så jävla fint. Ja, det bara flöt på. Satan vad gott det var. Trött? Ja, lite grann. Ja, vilken helg. Ja,
Det var en resa utan dess like. Men det var värt varenda mil och varenda minut. Ja, det var det faktiskt. Fy fan vad roligt att köra i den backen alltså. Den kommer man ju sent glömma. Från att ha lite skräck och vara lite rädd till att behöva gå och kissa 10 gånger. Men sen alltså, det var det roligaste jag gjort på jag vet inte hur länge. Jag bara skrek på vägen upp. Jag tyckte det var så roligt alltså. Ja, det är jublet när vi gick i mål. Jag gick inte ta miste på. Nej, det var kul. Det var riktigt roligt var det. Nu har man gjort det. Fan, jag vet man ska nog göra det igen. Ja, absolut. Fast, om det blir med denna cykeln eller om det blir med något annat, det får man väl se. Men så blev det lite knasigt igår. Det skulle ju komma otroligt mycket regn. Och det kom ju ingen regn, men när det väl kom så... Då öppnade det sig ordentligt. Jag menar, det gick inte att gå och filma det i de skuarna. Vi har haft tur alltså. Ja. Och de har ju haft tur, de som har anordnat detta. Det kunde ju blivit pannkakor utav alltihopa, men det kunde inte varit bättre. Nej, superbra. Ja. Men vad säger man om hojen då? Kanon. Det var ju lite synd att vi inte hade hunnit testa innan där, men när vi gjorde testrepan då tyckte jag väl att han gick väl rätt så bra. Det får vi vara nöjda med. Men sen när vi körde första heatet, då var han lite blurrig på höga varv. Det var nästan så jag fick släppa lite på gasen så gick han bättre. Så han fick ju för mycket soppa. Och sen började jag ju titta lite grann och då tog jag ju de här näten som sitter vid trattarna. Och då helt plötsligt gick jag ju fan så mycket bättre. Så han har ju kvävts lite av de där näten då, eller luftfiltret vad man nu ska kalla det. Plus att jag har lite för långa trattar. Trattarna ska ju vara hälften så långa för att de ska varva ur ordentligt. Och det visste jag väl, men jag har väl hela tiden tänkt att den här motorn kommer jag ju arbeta med segdragning mer än toppvarvet. Men vi hade behövt det där toppvarvet där, för det hade blivit ännu roligare. Eller nej, det var alldeles perfekt. Vad kom vi då? Ja, bland sidovagnarna av 10 anmälda så blev vi 7. Så det är väl bra. Det tycker jag är bra i alla fall. För jag menar, det var första gången vi överhuvudtaget körde med cykeln. Första gången vi tävlade med cykeln. Och vi har liksom inte bestämt oss hur vi ska göra när vi kör. Utan håll i det för fan så kör vi. Och det funkade ju rätt bra faktiskt. Det här var roligt. Det är jätteroligt. Det var verkligen en stor prick över i. Får vi säga på återseende, Sven. Det får vi göra. Hej på det. Hej.